Vi tar några exempel på bråkräkning för att se på räkneregler som vi har gått igenom. Addition och subtraktion, multiplikation, division och så lite till, men inte så mycket. Nu förklarar vi inte, utan nu gör vi bara efter räkneregler. Vi börjar med den första. Här. Vi ska beräkna 7 tjugondelar plus 12 tjugondelar minus 4 tjugondelar. Eftersom alla har samma nämnare, alla bråk har samma nämnare, så kan vi helt enkelt addera och subtrahera täljarna direkt. Så det här skulle då motsvara att vi får, vi kan till och med sätta det på gemensamt bråkstreck så att vi har tjugondelar, eftersom vi ska addera täljarna med varandra. 7 plus 12 är 19. 7 plus 12 minus 4. Då ska vi se då, 7 plus 12 är 19. 19 minus 4 är 15, så det blir 15 i täljaren och 20 i nämnaren. 15 tjugondelar. Vill vi förenkla det till så långt vi kan, så ser vi att vi kan dela med 5 på båda täljare och nämnare. Dela med 5, dela med 5. I täljaren får vi då 15 genom 5, det blir 3. Och 20 genom 5 är 4. Så då har vi beräknat det bråk, additionen och subtraktionen. 3 fjärdedelar. Nästa exempel. 1 minus 3 femtedelar plus 2 tredjedelar. Här kan vi ju inte addera dessa bråk direkt, utan vi måste göra om så det blir gemensam nämnare. Vi börjar med att titta på de här två. Vi förlänger helt enkelt det här bråket med 3. Vi kan byta färg kanske. Vi tar gånger 3. Gånger 3. Eftersom den har en 3 i nämnaren. Då tar vi gånger 5 här och gånger 5 där. Eftersom den har en 5 i nämnaren. Nu ser vi vart vi kommer. Då får vi 1 minus 3 gånger 3 är 9. 15 delar. Plus 2 gånger 5 är 10. 15 delar. Nu kan vi helt enkelt lägga ihop 15 delarna med varandra här om vi vill. Men vi ser här talet 1 också. 1. Det kan vi faktiskt skriva som 1 genom 1. Och för att få samma nämnare på det här bråket som de andra, så måste vi multiplicera det här med 15 och 15 i täljaren. Det betyder att vi får då 15 minus 9 plus 10, och då har alla bråk samma nämnare, alltså 15. Då tar vi och lägger ihop täljarna med varann. Täljarnas siffror med varann. Då ska vi se då, vad kan det bli. Minus 9 plus 10, det är 1. Och 1 plus 15 är 16, så det blir 16 femtondedelar. Så svaret är 16 femtondedelar. Multiplikation här nu då. Multiplikation med bråk. Täljare multipliceras med täljare och nämnare med nämnare. 7 gånger 5 är 35. 3 gånger 2 är 6. Så i det här fallet blir det 35 sjättedelar. Vi tar och multiplicerar 2 gånger 3 fjärdedelar. Ja, talet 2, det kan vi faktiskt skriva om som 2 entedelar. Och talet 2 ska vi multiplicera med 3 fjärdedelar. Och då ser vi att vi får en multiplikation. Täljare gånger täljare, nämnare gånger nämnare. 2 gånger 3 är 6. 1 gånger 4 är 4. Så vi får då 6 fjärdedelar. Vi kan förkorta det om vi vill. Vi delar med 2 där då. Och 2 där. 2 i täljare, 2 i nämnare. Delar vi täljaren med 2 så får vi 3. Nämnaren med 2 så får vi 2. Så 3 halva blir svaret på det. Nu tar vi ett bråk. Vi ska ta och
dela 3 fjärdedelar med 6 femtedelar. Får vi tänka tillbaka till en regel vi hade tagit fram tidigare med bråk, division med bråk. Vi tar 3 fjärdedelar och multiplicerar det med nämnarens inverterade bråk. Inverterade betyder att vi bytte, skiftade bråket upp och ner, så då blir det 5 sjättedelar. Och så utför multiplikationen, och 3 gånger 5 är 15. 6 gånger 4 är 24. Så här blir det då 15 24-delar. Hur många, vi tar ett exempel till. Hur många fjärdedelar går det på 4 hela? Ja, vi kan väl ställa upp det här först då. Hur många fjärdedelar går det på 4 hela? Vi får alltså ta 4 och vi ska dela det med fjärdedelar. Hur många fjärdedelar går det på 4 hela? Och vi tittar på vad det här blir. 4, det ska vi, kan vi skriva som 4 entedelar. Och vi delar det med en fjärdedel. Med fjärdedel. Hur många fjärdedelar går det på 4? Och eftersom vi vet att det går 4 fjärdedelar på en hel, så måste ju det här svaret bli 16. Men vi räknar ut den här divisionen här också med räkneregler. 4 entedelar. Och så multiplicerar vi med nämnarens inverterade tal, inverterade bråk, och det blir då 4 entedelar. 4 gånger 4 är 16. 1 gånger 1 är 1. 16 entedelar, och det blir då 16 hela. Så svaret blir 16, vilket vi också kan förvänta oss. Ett avslutande exempel tar vi här, och vi tar och försöker beräkna hur mycket 3 fjärdedelar av 4 sjättedelar är. Om vi tittar i den här figuren först, så ser vi 4 sjättedelar är ju hela den här rosa markerade delen, och 3 fjärdedelar av den, ja, det måste ju vara det här som är här. Så att vi förväntar oss alltså ett svar som är 3 sjättedelar, eller en halv. Och hur räknar vi ut det här om vi gör det med bråk då? Jo, vi tar 3 fjärdedelar av 4 sjättedelar. Ja, det blir multiplikation. 4 sjättedelar. Man kan tänka sig, om vi räknar ut vad någonting är i procent av någonting. 3 fjärdedelar är 0,75. Och då ska vi ta 0,75 gånger det här. Vi kommer att ta det mer senare. Men 3 fjärdedelar av 4 sjättedelar. Det betyder att vi får utföra den här multiplikationen. 3 gånger 4, täljare gånger täljare, är 12. Nämnare gånger nämnare är 24. 12 och 24, här kan vi faktiskt förenkla, så vi får då, ja, vi kan ju direkt se att 12 är hälften av 24. Men vi kan också, vi kan väl förenkla det genom att ta dela med 2 på båda. Då får vi 6, och 12 delar vi på 2 igen här, så får vi 3 och 6. Så här ser vi att vi får 3 sjättedelar, så det stämmer överens med bilden. Eller också så får vi dela med 3, så får vi 1/2, och det är ju vad det här visar också. Så lycka till med er bråkräkning!